Vi har strävat ikväll att försöka få ihop så många av originalmedlemmarna i de olika banden. Tyvärr så går det ju inte till 100% för att flera av våra vänner och spelkamrater finns ju tyvärr inte längre hos oss. Och andra finns på andra platser. Men vi fyller ju ut gängen med de här duktiga ungdomarna från den kommunala musikskolan. Men nu ändå så är det en glädje för mig att få presentera min gamla spelkompis i Scarlet Ribbons, Björn Nalle Söderström. Och vi ska, en varm applåd, vi ska tillsammans bjuda er på några av de låtar som vi spelade en gång i tiden. Sticks and Stones var det. Just precis här så var Scarlet Ribbons med i Sveriges Radios pop- och twistbandstävling med Carla Ivar som programledare. Vi vann distriktsfinalen här i Folkborgen. Yeah! Och vi trodde att vi skulle bli minst lika stora som Beatles. Det blev vi inte. Men vi hade roligt ändå. Och i den här finalen så var man tvungen att spela en egen låt. Och för vår del så var det en sak som hette Over and Done. Maybe I'm
mycket. Var det någon som var med den där gången på Folkborgen? Ja, ser vi några. Sista chansen att rädda Gusums bruk från nedläggning, då lanserades den här slipsen Pop-Tie. Den helballa slipsen för dig som vill vara inne. Nalle och jag skrev en låt som heter Pop-Tie. Och alla som köpte en sån här slips fick den där skivan. Det var en sån här sladdrig skiva. Ni vet, en sån här skiva. Pop-Tie. Och det blev naturligtvis en jättesuccé. Gusums bruk lades ner. Och någonstans i Gusum så grävdes då ett 100 000 såna här skivor och slipsar ner. Men nu har de sanerat området, så nu kan man gå dit igen. Vi ska köra Pop-Tie. Got your Pop-Tie.